تلوين شو تعمل تلوين Shorts the German way. Like a chicken. Man, man. Oh, yeah, det här är simpelt. Det är resen av det. Det är Moabi. Det är inte. Nej, jag vill inte göra det, brorpar. Du sa i djungeln, va? Sa du grejen? Nej, nej, jag sa det. Det är shit då, det är svaret. Hur är det nu?